Daniel Gren. Joakim Sjöberg. Det är jag, och ni är powergaming.se, och ni är hjärtligt välkomna till en snabb titt av The Witcher. Nej. Nej. Nej, jag funderade på det. Det var inte det. Ni är hjärtligt välkomna till en snabb titt av Risen 3 Titan Lords Enhanced Edition till PlayStation 4. Det här spelet släpptes för länge sedan, och hoppanimationen är fortfarande lika konstig. Det här är alltså en ny utgåva, Enhanced. Ja, men vi har redan gjort en snabb titt på detta. Vi har redan gjort en snabb titt på detta. Det här är alltså nyutgåvan till PlayStation 4. Vad är det som är nytt med det då? Ja, om jag får ställa den frågan innan. Nya texturer uppåttat PS4. You know the drill, du vet vad som är nytt, quote on quote. Ja, fast man brukar ju släppa ett sånt spel typ 5 år efter originalspelet, inte 3 månader efter originalspelet. De kände nog att deras publik inte var mättad Av någon anledning. Och jag satt och frågade mig själv precis samma sak som du. Och det var därför jag sa att det här måste vi göra en ny video på. För ni som känner mig, ni vet att fan vad jag vill älska det här spelet. Fan vad jag vill älska ett pirat RPG. Men visst är det en version av de här spelen som är ganska okej? Jag tyckte Risen 2 var ganska okej. Ja. Risen 2 hade liksom, alltså Risen 2 var typ snyggare än det här till att börja med, tycker jag. Är det olika utvecklare eller? Vet jag inte, det är Piranha Bytes tror jag som utvecklat det. Jag googlar det lite på sidan här då. Jag tror att det är Piranha Bytes som gjorde tvåan också. Och sen så är det Deep Silver som är utgivet. Det är fan samma utvecklare. Jag tyckte ju Risen 2 hade massa bra idéer. Men problemet var liksom att, ja men, problemet är egentligen exakt samma problem som har förts över till nummer 3 här. Och det är, du ska säga vad problemet med, ja, det här. Ja, men jag får säga en sak först. Ja. Risen 2 så står ju även Ubisoft som publisher, så det är möjligt att de hade lite mer pengar då. Ja. Lite större budget. Ja, kanske. Säg problemet nu, Joakim. Först och främst, jag vill ju verkligen älska det här spelet. Det är ju ett stort liksom västerländskt RPG i piratvärld liksom, med klass, alla klassiska RPG-grepp liksom. Får pausa det lite bara. Ja. Och ställa en till fråga. Ja. Piranha Bytes, är det tyska utvecklare? Är de det? Och anledningen jag frågar är för att Eurogamer i Tyskland gav det 8 av 10, men okay, alla andra har gett det ungefär 40-50% av 100. Har någon gett det spelet 8 av 10? Ja, jag tänkte att vi ville prata om det, vi ligger på dem. Men vet du varför jag inte ger det spelet 8 av 10? Nej. Även hur mycket jag vill älska det här spelet. Återigen, för det här spelet har egentligen ett stort problem. Ja. Och det stora problemet är precis all programmering i spelet. All. Jag tror vi nog nosade på detta sist när vi kollade på detta spelet innan det var enhanced. Alltså all programmering i det här spelet är så fucking subpar. Ja. För att ändå försöka uttrycka mig snällt. Och då spelar det liksom ingen roll att man gör en ny utgåva till PS4 och bara, ja men nu är det subpar i 1080p. För det var liksom inte det som det här spelet behövde. Nej, det var väl inte grafiken i sig som var problemet. Nej, men ursprungligen så blev jag skitglad när de första nyheterna om en enhanced edition för Risen 3. Ja, jag vet det. Jag tror det är diskussioner om det i en podcast för ungefär 100 avsnitt sedan. För jag tänkte att fan vad bra, nu kan de ändå liksom städa upp allt som var fel med ordinarie spelet. Jag tänkte att det är därför de släpper en ny utgåva, för att de själva insåg att det här var ju kast. Ja. Men det är liksom samma jävla skit igen, bara att de har hotat upp det visuella. Jag förstår inte hur man kan tycka att det här var nödvändigt att göra. Och nu tänker jag spamma förbi den här dialogen. Jag googla Risen 3 medan du satt och pratade här. Jag har inte följt med dialogen här. Vi är typ en timme in i spelet. Huvudkaraktären här som vi spelar har dött och blivit väckt åter till livet av den här voodoo-shamanen Bones. Han har tagit oss tillbaka till detta livet. Vi är egentligen döda alltså. Dead man walking, som man säger. Come on, let's go. Och vi ska hitta, vi är på en ö här och ska hitta The Inquisition-lägret. Det är väl spanjorer, antar jag. Och här är en av dem. Vi ska hitta deras base camp här och ta allt de äger, antar jag. Risen 3 har faktiskt fått ett högre snittbetyg över alla
stora sajter. Jag kan inte förstå det. Men om du är med på att titta på det. Det rent visuella är ju absolut okej. För ett öppet värld spel så. Det är inte GTA 5. Nej, det är det ju inte. Men alltså, designen på omgivningen tycker jag är grym. Jag tycker det är stora öar, det är öppna djungel och det är stränder och det är hav liksom. Titta, om du bara tittar på miljön här, så det är ju rätt jäkla soft att befinna sig i. Ja, det ser ganska trevligt ut. Sen problemet är att alla animationer är också så sjukt märkliga. Vi ska kanske låta användarna få chans att titta lite på dialog och såna grejer. Det är ju typiskt RPG-dialog liksom. Oj, du avslutar en quest nu. Ja. Och det är mycket sånt finns asgott om. Det är hur mycket sidequests och skit som helst att göra liksom. Man blir hela tiden distraherad för att det finns mycket quest. Och det är lite kul. Och extremt mycket dialogval. Du kan påverka. Alltså, det här, jag hade kunnat dra stål och hugga ner den här NPC:n ifall jag ville det liksom. Even the pirates had more honor in their bones. Rent spelmekaniskt så finns det mycket att göra. Det är också ett sånt där spel som har många intressanta idéer fast som liksom inte absolut lyckas lyckas inte nå målet riktigt. Nej. The last news I heard was none too happy. Sounds like they'll lynch any stranger. Sen tycker jag ju personligen att den bästa piratsimulatorn är väl Assassin's Creed Black Flag kanske. Jag tycker den bästa piratsimulatorn är GTA 5 när man liksom går ut och stjäl en båt och åker runt i den. Ja, men om man får tänka på tids eran då och så vidare. So what's the quickest way to Puerto Sacarica? Puerto Sacarica. Heter det så? Dit ska jag. Det där är The Inquisition-staden. Får du köra båt eller? Jag har inte fått min båt än. Jag har en liten rackare. Alltså, som sagt, jag har precis dött. Jag vaknade upp för en timme sedan, låg jag på en strand i rags. Men du har andra kläder på dig helt plötsligt. Va? När du var i grottan så var ju de kläderna bruna, nu är de blåa. Nej, de är inte bruna. Ever thought of breeding home? Det är väl blått. Ja, det var väl mörkt i grottan eller? Som sagt, jag vet inte. Jag vet inte. Den där killen är fortfarande med dig. Den galna voodoo. Ja, men han är ju min sidekick. Jaha. Okej. Nu fick vi ett nytt quest där, så vi kan väl ta det. Det ska finnas någon skatt här. Jag har något sidequest jag ska hitta. Man kan hitta mycket skatter om man hittar. Okej, fast den är där borta. Krysset. Men är ganska stor värld, eller? Eller är det bara den här ön? Det här är bara den här ön, exakt. Man kan quick travela mellan de olika öarna. När som helst, eller måste man hitta en quick travel punkt? Jag kan ta mig tillbaka till min lilla båt och sen kan jag göra det därifrån. Okej. Okay. Och jag får ju själv välja vilken. Jag hade kunnat åka till en annan ö och fortsätta avancera storyn där. Så att det är ju öppen story så på det sättet. Men när du är i båten, använder du den för quick travel? Eller är det som i Assassin's Creed att du seglar runt? Quick travel. Ja. Än så länge i alla fall. Jag minns inte hur det är sen senare spelet. Nej. Men som sagt, det visuella ser ju liksom ändå bra ut. Det är en stor, öppen, härlig värld. Det är väldigt vackra utomhusmiljöer. Sen är problemet att alla animationer är så jävla dåliga. När man hoppar, liksom alla animationer känns liksom som att de är gjorda i 2 frames. Ja, det är lite frame hiccups och drops lite. Så är det. Oj, jävlar, det var en jävla apa. Aggressiv också. Och nu ska ni få se, nu kommer ni lära märka till det andra grejen med det här spelet som är fruktansvärt otillfredsställande. Oj, vad de tålde mycket stryk. Det känns lite obalanserat på något sätt. Om man kan sätta 10 svärdshugg i en schimpans eller en gibbonapa innan den dör. Ska man det? Jag vet inte om det igen. Men är det så mycket sälar där nere eller? Nej, det är fåglar. De är ju större än aporna. Ja, det är sånt där. Dronter. Fanns det verkligen på 1800-talet? 1400-talet? 1800-talet? Vad fan är det? 1400-tal eller? 1600. Nej, 1600 är väl. Ja. The golden age of piracy. 1600-talet. Men fanns det verkligen dronter? Dog inte de ut med dinosaurier? Nej, de fanns nog lite längre tror jag.
De är snart I'm gonna google it. Ta det, ta det. Dront är Dront. Alltså combaten i det här spelet är något också så här, inte up to snuff. Joakim Sjöberg, du hade fan rätt. De dog först 1680. Ja, exakt. Bam, sätter vi mitten 1600-talet här. De har i alla fall gjort sin research. Men som sagt, combaten är inte heller någonstans adekvat. Nej, den såg lite janky. Den skriker PS2. Och det finns, du kan antingen göra quick attack eller så kan du hålla in ditt svärd för en strong attack som gör marginellt mer skada. Och det är helt sjukt om du ens lyckas få iväg den, för du kommer alltid in att bli avbruten innan du får iväg ett sånt slag. Men det såg nästan ut som att tiden gick lite i slow motion nu det också. Eller var det bara din karaktär som gick i slow motion nu? Ja, det är han som är långsam. Kan man bli snabbare genom att levla upp karaktären? Du kan ju bli, du kan ju få bättre attributes inom anfall och försvar. Jag tror inte att du kan bli snabbare. Men det är också klassiskt RPG. Du levelar upp, du får attribute points och du väljer vart du vill sätta ut dem. Och sen så finns det ju magier och sånt du kan använda i strid, och det finns ju olika sorts range weapons och grejer. Men utöver det så är det liksom, du kan hugga snabbt, du kan hugga starkt, du kan parera, du kan dyka undan. Vad du än gör så kommer det bli dåligt utfall. Men jag är ledsen, men det är så det är. Och som sagt, jag vill ju verkligen kunna tycka om det här spelet, men det gör det så jävla svårt för mig. Why did you desert? Ja. Bara det här ljuset från brasan nu, vad är det som händer? Ja, det är ingen dynamisk lightning i spelet, det är bara... De har liksom satt ut en lightbox och sagt att den ska sträcka sig så här långt. Ja, och det är samma färg rakt över oavsett skuggor och så vidare. Det är jävligt slött på något sätt. Jo, alltså det är så här, det är kanske inte det att programmeringen är dålig. Men det, är liksom, det känns som att hos Piranha Bytes så finns det en programmerare. Och de gick till den här ensamma programmeraren och sa: hej, kan inte vi bygga ett stort öppen världsspel i RPG-style, tänk The Witcher 3, det vill vi bygga, du är ensam programmerare, kan inte du göra det åt oss? Och han sa: ja, okej. Och så hade han 100 timmar på sig och han behövde sprida ut det på precis all kod i spel. Ja, men för det är verkligen, det kanske är så. Ja, men jag tror att det är så det är. Jag hoppas att det är så det är, för annars har de 10 dåliga programmerare. Så jag hoppas att de har en duktig som bara inte fick tid och möjlighet och chans att göra det till någonting vackert. För att, alltså, det är programmeringen. Det är svårt att liksom tycka om det när det faktiskt är det som felar är inte story eller det faktum att voiceover och dialogen är skitdålig, utan det är det faktum att liksom all kod som ska bygga upp det här spelet är kass. Och här märker vi liksom så här. Det ska sägas, det här är ett spel som drivs på den nu mest kraftfulla hemkonsolen på marknaden. Det visuella är liksom inte jättesvårt för dem att få till. Det kan man lösa med relativt enkla medel idag. Det finns så mycket färdiga lösningar för det liksom. Vad är det för spelmotor detta? Det kan ju knappast vara Unreal eller något sånt, va? Det är inte Fox Engine. Nej. Det är så mycket ledtråd för det. Om det nu är riktmärket. Jag har sagt att inventoriesystemet är dåligt också. Så har du säkert i förra snabbt i det. Ja, annan. Jag säger det nu i alla fall också. Som inte missar det. Men jag blir bara så ledsen, för det känns liksom att de är så här: vi vill göra ett RPG, det här vill vi ha med. Vi vill ha med det här, det ska vara ett inventory, det ska vara det här. Och sen liksom slänger de in det så de har valt att ta med för mycket saker helt enkelt på för lite tid. Ja, men det är som att de sitter på kontoret och bara: fett, nu har vi ett inventoriesystem, high five, vi går ut och dricker öl och firar. Vi har ett inventoriesystem. Precis, istället för att... Oj, det där är allvarligt med om förut. Ett skicktämmer vänt i kommaden. Och liksom, kolla på det här. Ser du hur lång tid det tar att ha ihjäl dem när man bara hugger på dem? Hellhounds. Varför är du törstig? Det är svårt att slå. Få tillbaka liv. Jaha. Ja, det är så man får tillbaka liv. Ja, det är ett sätt att få tillbaka liv. Jag kan dricka rom eller man kan göra provisions. Jag satt ju nyss att jag grillade kött över elden där.
hittar du raw meat så kan du ta det till en campfire och grilla det, så kan du sen äta det för att få tillbaka liv. Det är ju ändå en intressant idé liksom. Jo, men det gör ju inte ett spel liksom. Och så, intressanta idéer finns det gott om. Det är implementeringen av den som är så jävla bristfällig att det inte blir någonting av det. Massa goda idéer. Mm. På pappret är det rätt sjukt. Alltså så här, hade någon kommit, hade jag varit publicist och någon hade tagit liksom en vertical slice av det här till mig och sagt att fan, det här spelet vill du bygga, då hade jag sagt grymt bra, här, alla mina pengar. Och sen hade de sagt ja, fast vi har 2 veckor på oss, en programmerare. Då i det skedet hade jag sagt okej, men då gör vi inte det här. Men det har liksom inte Deep Silver sagt. De har sagt ja, men kör. Och sen är det lugnt, om 1 år kan vi släppa det igen med nya texturer till PlayStation 4. Woo! Så blir vi rika. Fast det händer ju liksom inte. Nej, undrar hur deras riskkalkyl ser ut inför en sån. Det försöker hända inte. Så att jag var så glad att det här spelet skulle få en annan chans på PS4. Och jag tänkte att fan vad bra, man har rättat till det. Men det har man ju inte gjort. Det är fortfarande samma Risen 3 Titan Lords som vi såg förut, som har precis samma problem. Hur var det med save-filerna? Går inte migrera? Nej, det tror jag inte. Jag vet inte, det tror jag inte. Ser du, Adonis, ser du dålig den här kombaten är? Ja. Alltså, det är lite synd att de inte har någon så här migrering av save-filer, för det är ju att de eliminerar ju att alla som köpte det första Risen 3 inte vill köpa detta. Det finns ingen anledning till det. Det kan finnas den funktionen, jag är faktiskt inte säker. Jag blir ledsen varje gång, alltså man blir ledsen varje gång man stöter på en fiende i det här spelet. För då vet man, nej, nu kommer jag behöva ge mig in i spelets combat. Det känns bara, alltså det känns jättejobbigt varje gång en fiende närmar sig. Det är alltid samma attackmönster också. För att man behöver ge sig in, ja exakt, det finns en attack. Och sen så händer det här, ibland får man en snygg finish-animation på sista slaget. Men det är bara stoff liksom, det finns ingen substans i någonting. Nej. Och så lootar man, och så har man ingen liv kvar för att man har förlorat allt liv i striden. Men på ett sätt är det ju som The Witcher, fast The Witcher har de ju gjort. Det är ju lika simpelt, fast det kanske är 25 animationer på en och samma attack liksom. Ja. Istället för en enda animation. Och jag bara känner, hur ska man kunna motivera det här spelet när The Witcher 3 finns på marknaden? Ja, det blir svårt. Hur gör man det? Oj, vad är det? Då ska man verkligen älska liksom spelets sättning, vilket jag gör. Men det, för mig tydligen så finns det andra kritiker där ute som har sett någonting i det. Jag kan inte se förbi. Men vad finns, jag vill se mer piratgrejer liksom. Jag har sett en apa, nu slog du ihjäl den. Nej, det var lottan. Och det gjorde den också. Fick ju 10 glory. Kan du sova i sängen? Ja, det kan jag. Okej, jag kryper ut här. Nej. Ibland har man du mördar alla som bor här och så lägger i skammets säng. Som en äkta pirat. Pirat. Hade inte han som du slog ihjäl nycklarna till kistan? Nej, han hade inte det. Oj, det är något konstigt med ljussättningen i spelet alltså. Det blir liksom som en så här transparent hinna över allting istället för att det är liksom i det. Och som sagt, det här är på PlayStation 4. Det här drivs. Det ser väldigt PlayStation 4 ut. Oj, vad det är det. Jo, man har oftast det här spelet. Är det svårt? Alltså, ja, det är om det. Du bortser från de tekniska. Det är det. Det är svårt för att du blir så frustrerad i combaten att du gör massa, att du slutar parera och bara försöker hugga dig vidare i spelet. Exakt. Så det är det som gör spelet svårt, att combaten är så dålig att man blir liksom less på den. Ja, ja, men då är det ju mer det tekniska som gör att. Nej, men det är ju alltså utmanande är det också. Ja, det är både svårt och utmanande och lidelsefullt. V-
var tror din kollega vägen? Ja, jag vet inte. Han ligger där borta, han är däckad. Nej. Nu kom han. Han lider för. Han hade inte så mycket. Så. Det gick ju bra. Mm. Oj. Kan han bära saker åt dig så eller? Nej. Jag ser att de har ju försökt göra världen ganska detaljerad och så. Men jo, jag... samtidigt tycker jag det känns lite så här plastigt på något sätt. Ja, det gör det. Men jag, alltså, världen gillar jag. Jag tycker om mina omgivningar. Jag tycker om världen. Jag hatar allt som är i den. Ja. Nu är mina kläder röda, har du sett det? Mm, varför ändrar de färg hela tiden? Det, måste det är ju fan sant, nu är det rött och guld. Och grönt. Jag vet inte om det är mitt blod. Tror du det har något med livet att göra? Att liksom... Visualiserar hur mycket liv du har? Jag tror det har med... Trasigt spel mot att göra. Det är de i lila! Ja, jag vet inte. Oh. Jag vet ingenting längre. Ja, jag levelar upp lite med li här. Så jag kanske slutar vara mer värdelös. Det är väldigt tätt med fiender. Man hinner inte insupa atmosfären så mycket innan det kommer en ny fiende. Alltså, det händer ju inget när du slår på dem. Nej, jag vet. Det var därför jag tänkte att jag skulle levela upp min linje så här. Har vapnen skada så är det? Det har de ju. Alltså, det ja, men alltså, som man, liksom, du hittar bättre vapen så är det. Ja, det är ju helt gear-fokuserat. Ja. Sen är det svårt att veta, liksom. För att direkt efter spelets prolog... Ja. Så öppnar det liksom upp sig. Du får välja vilken ö du vill gå till. Så att det är svårt att veta liksom, är jag i ett område nu som är lite för svårt för mig. Ja, just det. Det är sjukt svårt att veta. Det märker man ifall fienden har ihjäl det. Men du får inte veta liksom, att den här fienden är lite för stark för dig. Det är inte som i Elder Scrolls att det är så balanserat dynamiskt efter din level på något sätt. Nej, eller vet jag inte. Jag hoppas inte det, för jag får spö hela tiden liksom. Han var ju lite, han som du hugger ihjäl nu hade ju varit rolig som sidekick. En liten goblin. Ja, men nu är han död. Det är två till. Ska jag pröva att sidekicka dem? Det ligger en pepparfrukt på marken också. De ser ut som små gremlins. Vi ser varför vi var så små. Små Napoleon-komplex. Nej, han dog. I need a lockpick. Sova här också. Varför ska du sova hela tiden? Varför är det tillbaka liv, tänker jag? I The Witcher. När man mediterar. Ja, det är inte... Nej. De spånade sig. Oj! Vad i helvete hände? Jag är inte den blekaste. Ja, han helar ju dig. Men varför exploderar allting? Det var någon sorts, jag vet inte, det var någon sorts tripwire. Mm, booby trap. Jag har aldrig sett det förut heller. Alla fiender går ju per automatik på dig också. Mm. Inte AI-karaktären. Vet du vad som också är skitjobbigt? Du måste börja varje strid med att manuellt säga att okej, jag vill dra mitt svärd. Glömmer man det så springer karaktären bara runt som en jävla idiot. Mm. Och då blir man istället stressad. Och då trycker man två gånger. Och då drar han fram det och så stoppar han undan det. Åh nej. Så att hela, alltså jag råkar hela tiden stoppa undan mitt svärd mitt under striden. Och så får jag massa sprig. Och då kan jag inte parera heller, för jag har stoppat undan svärdet. Och det är så konstigt. Du kan liksom inte buffra dina attacker, om du vet vad jag menar. Nej. Förstår. Du kan liksom inte planera att okej, nu vill jag slå två gånger och sen vill jag gå in i parering. För att trycker du in massa kommandon, för att det går så, kombaten flyter fram så långsamt, att trycker du in massa kommandon
så liksom läggs de på en lång radda och sen så utförs de allt eftersom liksom. Så då är du fast i de här animationerna sen liksom. Ja, du kan inte. Så det är sätt som jag kan använda. Jag kan flyga genom magi så här. Oj. Ja. Parrot flight. Det kändes lite oväntat. Ja, jag vet. Och den här får man första 5 minuterna i spelet. Helt utan förklaring. Man hittar en kista, man öppnar en kista och sen så får man den här. De kanske har konstruerat världen på ett sånt sätt så att det inte går att ta sig överallt, så kom de på det här som en efterkonstruktion. Alltså det ska ju mycket användas för att du kan hitta liksom gömda kistor och sånt. Mm-hmm. Oj! Ja, den var ju inte att leka med. Oj, nu är jag fast här inne kan jag säga. Ja, det här var ju... För att citera David Batra, det här var ju tråkigt. Till slut vet man inte om man ska skratta eller gråta. Man försöker... Jag skrattar, men jag har tårar i ögonen. Ja, men lite så. Risen 3 Titan Lords Enhanced Edition är som ett... Som ett... Du gifter om dig och du har fått ett styvbarn som du försöker tycka om, men det är en liksom snorätande liten äcklig sak som inte kan någonting, som är dålig på allt. Du försöker tycka om den. Åh, jag kanske kan fly genom portalen här. Frihet! De kommer ju efter dig. Risen 3, Joakim. Risen 3, Titan Lords, Enhanced Edition. Det finns ute nu till PS4. Enhanced Edition alltså. Köp det idag. Ska ni ge er an det här så ska ni verkligen älska genren. Annars finns det en annan spel som heter The Witcher 3. Det kommer tack att ni satt med på powergamer.se.